Berättande körning, cirkulationsplatser. Cirkulationsplatser, även kallade rondeller, är bra alternativ till trafikljuskorsningar. I den här videon går trafikläraren Kristoffer igenom hur du kör i cirkulationsplatser, när du ska blinka, blinka höger, byta höger, i vilket körfält du ska köra i och vilka vinklar du bör kontrollera under tiden du kör i cirkulationsplatsen. Du kommer även att lära dig vad du ska vara uppmärksam på. Och är det nu så att det är någon bil i det högra körfältet som av någon konstig anledning... Och var du placerar bilen inför cirkulationen. Så kommer vi ner till en större cirkulationsplats. Denna cirkulationsplats är tvåkörfältig. I det första momentet ska vi ta första utfarten, det vill säga höger. Och då kan vi ju slå på höger blinkers redan nu, eftersom ju vi ska höger. Det som brukar vara vanligaste felet man gör när man tvingar så och ta liksom höger eller första utfarten i cirkulation, det är att om det kommer bilar i cirkulationsplatsens vänstra körfält, så är det väldigt vanligt att elever tror att man kan köra in. Det är så att vi har ju passerat och vi är ju precis i höjd med väjningspliktsvägmärke. Väjningsplikt innebär att du har väjningsplikt för all korsande trafik. Så även om det är trafik i cirkulationsplatsens vänstra körfält och vi bara ska använda oss av den högra, så kan faktiskt den bilisten i det vänstra körfältet i cirkulationen bara byta körfält. Och så man kanske upplever då att köra på oss. Men det är faktiskt tvärtom. Vi har väjningsplikt och det har vi gentemot båda körfälten i cirkulationen. Så förvissa dig om att det är fritt i cirkulationsplatsens båda körfält. Vilket alldeles förhoppningsvis också snart blir. Någon gång. Stäng av en teknisk funktion. Så, där ja. Skulle det vara nu så att vi inte ville ta höger mot centrum i det här fallet, utan vi ångrar oss, så kan man faktiskt använda sig av en cirkulationsplats i syfte att vända en bil. Och det är ju på ett trafiksäkert sätt. Det finns ingen lag som säger att du måste blinka vänster, men har du för avsikt att vara kvar i cirkulationsplatsen och köra vänster, eller som faktiskt i det här fallet hela vägen runt om, så gör man god idé att blinka. Och nu blinkar vi höger. Det måste man göra. Man måste alltid blinka ut från en cirkulationsplats. Det enda undantaget, det är om blinkersen kan för annan trafik misstolkas. Nu ska vi köra rakt fram. Det vill säga det man egentligen heter det andra utfarten ur cirkulationen. Och i detta fall blir det mot Täby kyrkby Bällsta. Placerar vi oss i höger körfält. Förvissa oss om att det är lugnt i cirkulationens båda körfält. Och blinkar ut höger när inte blinkersen för annan trafik kan misstolkas. Nu ska vi ta till vad man kan kalla för då vänster. Och vänster i detta sammanhang blir åt Stockholm E4 Upplands Väsby-hållet. Jag har ingen lagtvång på att blinka vänster, men jag gör det för att visa övriga medtrafikanter att jag tänker vara kvar i cirkulationen. Så det blir lättare för den vita bilen här att förstå vart vi ska ta vägen. Det blir också lättare för de som kommer därifrån och den här blåa bilen att vi tänker vara kvar.
tittar över döda vinkeln och byter i lugn och ro över till höger körfält och sedermera då kör ut. Så det här med att byta körfältet och köra ut ur cirkulationsplatsen, beroende på storleken på cirkulationsplatsen, så kan det bli samma moment, alltså i samma situation. Ska vi använda oss av den här cirkulationsplatsen i syfte att vända bilen. Och då ser vi att lastbilen kör så. Och vi blinkar vänster och jag blinkar vänster. Det är ju då för att ankommande trafik ska förstå att jag tänker vara kvar i cirkulationen. Måste blinka höger. Så länge inte blinkersen kan få annan trafik luras, att du lurar annan trafik, så får man blinka, och i detta fall sammanhanget då vänster. Vi ska rakt fram nu. Vi har 2 körfält som går rakt fram. Norrtälje E18. Och vi väljer det högra av de 2. Och när inte blinkersen kan misstolkas, det vill säga från och med nu, blinkar jag höger ut ur cirkulationen. Ska vi ta vänster, det som egentligen är tredje utfarten i den här cirkulationen, det vill säga mot Tellushallen. Blinkar vänster, och det är för att trafiken i övrigt ska förstå vad jag tänker ta vägen. Det blir mycket lättare. För att de nu som kommer rakt mot oss ner för den där backen, de behöver ju veta, de vill i alla fall veta vad jag tänker ta vägen. Kolla över döda vinkeln, blinkar ut höger och byter ut höger. Vänster in här. Ska vi ha så små som möjligt i trafiken så de kan köra om oss. Så där. Wow. Gångcykelbanan är fri. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Vi säger nu att jag har glömt någonting på skolan som vi passerade och behöver alltså vända bilen. Det vill säga komma tillbaka sen. Då är det ju som en förlängd vänstersväng. Vilket innebär att så länge inte blinkersen kan misstolkas, så jättegärna blinka vänster. Kolla till fritt där. Blinkar den faktiskt helt fel. Blinkar en för tidigt. Så har vi kört in i cirkulationsplatsens vänstra körfält med vänsterblinkers på, varpå andra vet vad vi tänker ta vägen. Sen in vid näst sista avfarten, det vill säga här. Kollar vi döda vinkeln. Blinkar höger, byter höger. Är det en bil i döda vinkeln där, då får jag inte byta körfält på den. Utan då har du att välja på att antingen ta ytterligare ett varv i cirkulationen. Eller om det finns möjlighet när i utfarten från cirkulationsplatsen och den gatan där har 2 körfält, kanske kunna gå ut bredvid. Men körfältsbyte i cirkulationsplats är som ett körfältsbyte på en rak väg. Det vill säga du måste lämna den trafiken företräde. Så det är jätteviktigt. Kan vi ta till vänster i den här cirkulationsplatsen. Först är det ganska smalt, sen bäddar det upp sig. Och här får vi plats 2 bilar i bredd. Det betyder att det är 2 körfältigt. Den bilen vill dit. Vi går in i cirkulationsplatsens vänstra körfält. Så tar vi det lugnt och fint. Och så tittar vi över höger döda axeln. Döda vinkeln alltså. Och byter i lugn och ro över. Så vi kommer ut i höger körfält. Det var varning annan fara. Han vill se den. Utryckning på grund av brandstationen som ligger här. Har man alltså varningsvägmärke triangeln och så ett lodrätt streck i den. En pinne bara. Då betyder att det är varning för någonting.
Då måste man ju gärna skriva vad det där någonting är. Och då skriver man det på en tilläggstavla under. Och i detta fallet är det då att det är en brandstation och utryckningsfordon. Jag vill vända runt här. Vi kikar på en manöver som är väldigt vanlig men som innebär mer skyldigheter än kanske många tror. Vi ska ner till cirkulationen och så ska vi lägga oss i cirkulationsplatsens vänstra körfält och köra rakt fram, det vill säga köra ut i utfart nummer 2. Så att nu kommer vi att lägga oss medvetet i cirkulationsplatsens vänstra körfält så här. Och är det nu så att det är någon bil i det högra körfältet som av någon konstig anledning, skulle vilja köra om mig här nu och runda mig där, då har jag väjningsplikt mot den också. Man får göra så här som jag gjorde. Dock måste man veta om att det är ett körfältsbyte du gör i cirkulationen i syfte att komma ut ur cirkulationen. Tar vi mot Bällsta Täby kyrkby. Är ju nu redan i vänsterkörfält. Blinkar vänster. För att tydliggöra. Ups. Får man inte låna andra körfält. Kolla i den här vinkeln. Det är tomt där. Då får jag byta körfält här. Och sen då köra ut. Här. Sen är det så att vissa cirkulationsplatser har vad man kallar för dubbelvänster. Det vill säga att man kan ligga i båda körfälten och ta tredje utfarten. Och då är det så att, och det gäller alltid oavsett om det är så att det är skyltat på det viset, att ligger du i cirkulationsplatsens vänstra körfält så måste du vara säker på att det är fritt i cirkulationsplatsens högra körfält innan du kör ut ur cirkulationen. Och rent försäkringsmässigt så fungerar det så att man tittar bara på att det är ett körfältsbyte. Vilket i sin tur innebär att det är ett körfältsbyte och den som ligger i vänsterkörfält i cirkulationen och den vill byta körfält för att antingen köra ut ur cirkulationen eller bara byta körfält inför att man ska köra ut ur cirkulationen. Då har den individen lämnar företräde och trafiken i högerkörfält. Så att vänsterkörfältet är bra att använda, absolut. Men man måste veta om de omständigheter som råder när du är där. Vi har alltså ingen har liksom någon rättighet att från vänsterkörfältet bara köra ut. För man går ju alltid via cirkulationsplatsens högra körfält för att ens kunna komma ut. Annars får man liksom hoppa över. Vilket är inte så vanligt. Ja, tar vi in höger. Ska man köra in och vända. Och om man tar det lugnt så kan man faktiskt se sig runt och sen så kan man faktiskt se att det finns en parkeringsplats här lite ner till. Vilket innebär också ett ganska bra ställe att vända en bil på. Cirkulationsplats som jag gjorde innan är ju jättetrevligt ställe också att vända en bil på. Och är det fritt och lugnt och tomt så här så kan man absolut använda denna ytan att vända. Kanske på det här viset. För absolut inte köra på gräset. Men då kommer jag kanske tyvärr då inte runt helt. Fördelen nu det är i alla fall att jag kommer ut med motorhuven först på den här gatan. Än att man har kört in och så behöver man backa ut. Nu är detta en ganska lugn gata men att backa ut i trafik är ändå absolut inte att rekommendera.